Idag ska jag berätta om 3G-routern C10V2 avsedd för Net1's NMT450-nät. Häng med! CR10V2 det är en 3G-router för Net1's NMT450-nät, det vill säga det 3G-nät som Net1 driver i Sverige. Nätet täcker ungefär 95% av Sveriges yta. CR10 erbjuder hastigheter på upp till 3,1 megabit per sekund i nedladdningshastighet via Net1s nät. Routern den bygger på ett Linux-operativsystem och har en rad funktioner för att kunna fungera i kontinuerlig drift ute på fältet. Den kan monteras i såväl fasta som mobila applikationer och monterar man den i fasta applikationer så finns det DIN-skenefäste som standard på baksidan. CR10 finns i två utföranden med metallkapsling eller plastkapsling. Den finns också i två modeller, den kallar den ena Basic och den andra Full. Både Basic och Full har en Ethernet-port och en USB-port. Det som skiljer Basic och Full det är antalet expansionsportar. Basic har en expansionsport och Full har två expansionsportar. Och expansionsportarna kan beställas med till exempel IO, RS-232, RS-485, MBUS eller Ethernet. Och väljer man en fullversionsrouter med tre Ethernet-portar, då kan man använda den som switch eller med tre separata nätverk. CR10 fungerar också med Connells övervakningsprogram RCNet, där man samlar in information från routrarna och kan via en servermjukvara se statistik över driftstatus, driftsinformation, uppkoppling och så vidare. Till CR10 så behöver du naturligtvis ett abonnemang och de abonnemang som finns tillgängliga det är via Net1 eller via Multicom där vi via Multicom också kan erbjuda en fast IP-adress.